Vad var det som fick dig att ändra dig så drastiskt? Alltså, så fort jag bara kom bort från den svenska så kallade kriminalvården, ja, då var det som någonting bara slog om i huvudet på mig. Ja! Stäng! Och jag förvandlades till den person som ni ser här idag. En vanlig, helig medborgare. Underbart. Das ist eine Überfall! Tysk jävlar! Ta pengarna. Vad fan gör du? Hoppa över disken! Yeah. Men vi är väl rätt humana i Sverige, är vi inte det? Svenska fångar var väl ganska bra om man jämför med andra länder? Ja, du, det är ju det de vill få alla att tro. Är det verkligen humant att behandla folk som djur? Kasta skåpet! Du måste be henne om nyckeln. You open up, Wiki! Och vad fan, hur ska någon bli en bättre människa av att vara inlåst? I'm a rob. Ja, och när alla ens rättigheter tas ifrån en? You put him in the bag. Kajan. You put him in. Kajan. Put him in the bag right now! Du måste ge henne väskan. Yeah. Okej, okay. Here is the bag. Ja, det är som jag alltid brukar säga, man. Inget kan växa i fångenskap. Nej, det låter klokt. Hey, give me money. I'm a rob. Ja, gå runt. Och du är här med Maria. Är det festmön, eller? Ja, det stämmer. Maria, kom och sätt dig. Åh, Estin, kom! Du får vara med i intervju. Här kommer Maria. Välkommen. Här har ni henne. Snygg, va? Och vad har ni för framtidsplaner, då? Ja, det blir ju Svenssonliv för oss sedan efter. Ja, det är egentligen allt som jag vill nu. Få leva ett normalt liv. Ett laglydigt liv. My boyfriend went to Hamburg. På hemgjort, förstås. Vad fan? En lillklart snart, kanske? Ja, ni ser väldigt fina ut tillsammans. Tack ska ni ha. Ja, det var allt för denna vecka. Se oss igen på tisdag. Jävla pucko! Välkommen, herr Lindström.